Ja, men tjena! Äntligen har jag kommit fram nu till Troja Ljungby. Det var en lång väg att gå. Och återigen, kul att ni är här och tittar in på den här videon. När ni ändå är här, lämna gärna en like eller prenumerera. Det finns en liten knapp här nere som ni kan prenumerera på. Så kan jag fortsätta med de här roliga videosarna. Idag möter vi Troja Ljungby, som jag sa. Det blir en rolig match. Det blir en riktigt rolig match. Häng med nu, nu kör vi! Kalle, ja. Game day. Men då tar vi de grejerna då, så att jag kommer trycka då på... Att vi ska, alltså att vi respekterar liksom, att vi ska bara spela en bortamatch. Det ska inte vara någon fancy hockey. Nej. Det är det som gäller. Men om alla följer gameplanen, då vet ju alla vad alla ska göra hela tiden. Ja. Helt rätt. De måste lära sig vintern av det. Men jag tar med mig de punkterna då. Jag väljer ut några. Jag väljer ut några spelare och sen så kör vi på det. Okej, vi går in och står där. Då är det dags, boys. Troja Ljungby borta. Kul! Jävligt kul. Som sagt, inte så många som har varit här innan. Det som vi pratade om igår, det går ganska snabbt. Och det kommer vara kanske 1000, 1,5 på läktaren. Och det är otroligt roligt. Så vi går tillbaks till de här fem personerna. Och vi börjar med Tompa. Vad är du för någonting? Gameplan. Idag är det jätteviktigt med våran gameplan. Vad är våran gameplan? Våran gameplan är att spela det enkla spelet. Se till att varenda gång man går ut på isen så är man redo. Man vet vad vi ska göra på teckningarna. Vi har en jättebra chans idag att kunna göra mål på våra teckningar ifrån egen zon. Så länge alla vet vad som gäller. Så centrar tydliga när ni går ut. Vilken variant vi kör och hur vi gör det. Vem som går vart. Och alla andra, ni lyssnar på era centrar. Bra, Blomman, vad är du för något? Prata med varandra. Prata med varandra. Det var exakt det jag var inne på nu också. Att vi pratar med varandra. Hela tiden kommunikationen i båset. Vilka som är upp. Vem som gör vad. Och den biten. Kiwi. Vad är du? Fylla boxen. Gör det bästa för dagen. Vi trycker på den ännu en gång. Förra matchen mot Linden. Då tog du ungefär. Vad tog du? En och en halv. Två perioder ungefär innan vi började fylla sina boxar lite grann. Och så tog vi våra chanser på våra powerplay. Så idag vill jag att ni är med från början. Det finns inga ursäkter. Vi åkte vid 8-tiden. Det var bra tid att åka. Man har fått vila i lugn och ro. Vi är här i god tid. Det går inte att gnälla på någonting, eller hur? Det handlar bara om att ni nu gör er redo för eran uppgift. Lindgren, du hittade på en egen. Vart är du? Här. Vad är det då? Det enkla spelet. Det enkla spelet. Det är det vad vi behöver. Det enkla spelet. Det är så, när vi går ner i egen zon. Jag vill att backar idag tänker... Jag går ner... Pucken är... Jag har pucken. Jag ska ut med pucken. 10 sekunder. Max 10 sekunder i er egen zon och sen ut bara. Det är okej. Okay. Fattar ni hur jobbigt det är om man skulle vara ett lag som trycker på hela tiden. Och sen så är man tvungen varenda att åka hem igen. För att vi har bara kastat ut pucken. Det är okej okay om vi gör 100 icing. Är det lugnt? Det är lugnt. Det är lugnt. 100 icing. Inga problem. Men hur glad som helst för det. Då kör vi... Sist av allt, då har vi X-et. Vart är du någonstans? Sitter. Vad har du för någonting? Peppa. Peppa, det vill jag se idag. Tillbaka till det här Mörrum-matchen. När vi stod upp allihopa. Varenda gång man kom in i båset så fick man höra bra jobb, bra jobb, bra jobb, bra jobb. Samma sak när vi släppte in en kasse eller liknande. Det var fortfarande, kom igen, vi kör vidare, det är inga problem. Vi låg och matade hela tiden. Så att peppa varandra hela jävla tiden. Kalle, har du några punkter? Nej, men fan, jag tycker vi alla har lyft upp på senaste tiden. Som Kiwi sa, liksom, vi har börjat liksom, nå toppen av sina boxar. Jag tycker vi fortsätter med det och som Racka varit inne på, som jag var inne på igår innan träningen. Liksom, att vi följer vår gameplan, vi gör det vi har sagt. Vi lär oss att spela en bra bortamatch. Sista grej. Vet du vad vi gör nu? Vi tar på oss rånarluvor och så ska vi gå in här inne och ska vi sno poäng här. Okej? Okay. Tänk så nu. Råna luvorna på. 3 poäng som gäller. Kom igen här, boys. Nu kör vi!
nu boys. Ja, här är det Kiwi. Bra! Ja, go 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 go. Och Kiwi. Kör lite nu. Nej. Vad fan? Jävlar, vad sent han tog den där. Fan, vad du tar den där på känn. Du har utvisning där också eller? Låt dem två börja. Låt dem två börja. Fan, vad chansar. Hej, ni två upp. Ja, det var det, boys. Han tar bara på chans. Ja, jag vet. Bra! Hej! Charlie, ut på höger. Ta mitten! Och kolla mitten! Bra! Gå! Forsman! Bra, boys! Bra, boys! Bra, boys! Bra! Bra! Charlie, bra jobb! Bra, Humme! Är de enbart Humme? Ja, det är Charlie upp efter! Det är Charlie upp efter! Bra dödat, boys! Hej! 1, 3! Hej! Tristan! Bra här! Issa, stå! Ice! Varför slår du av den för? Hej! Varför släpper vi den här för? Touchade vi den här? Hallå? Ja, kom igen, boys! Hej, bra dödat här, boys! Bra dödat! Bra, Tritta! Bra, Kiwi! Bra, unge! Bra! Hey! Nästa! Tom Didde! Sorry, boys! Men, alltså, eller vart har de lagt nu? Kör på, boys! Nästa. Bra! Hej, Kalle! Ska vi försöka kanske bara köra? Vi checkar bara. För nu är det som att vi bara ger dem toppen bara. Alltså, kanske att vi lyfter fram det lite mer mot typ andra. För nu är det som att, men det jag menar, det är som att när de har burskydd, då klarar de sig ganska fint. Och de är ganska fina när de spelar ut sig. Så att jag tänkte att det är kanske bättre om vi bara försöker köpa på. Men, ja. Backa nu i egen zon! Får du tag i pucken? Bra, växla på ordentligt! Så får Forrest lösa resten nu. Okej? Hej, alla med på det. Tompa också. Lidde, du också. Får vi tag i pucken här nu? Skicka dem ordentligt bara. Bra jobb! Med Villa och Charro. Unge upp med Villa och Charro. Du med Villa och Charro. Bra, boys. Jävligt bra. Bra, Dallan. Osynt. Hej! Bra jobb här! Det är bara några punkter i så här egen zon. Det är att forwarden, ni får pucken uppe vid linjerna här. Var beredda på att det kommer komma någon, så spänn kroppen. Och det är inte farligt om ni blir tacklad. Spänn kroppen, ta emot pucken, ut med den efter det. Okej? Okay? Ni backar, ni spelar rejält bara upp hela tiden. Så kan vi vända ner dit ner. Ja, just det, en bra till grej. Det är att när ni får sig här uppe, kolla bakom ryggen, kryp hellre in lite grann i mitten så att ni kan ha den killen. För det var några farliga lägen här nyss. Nu har vi PP. Fan, gå in och kul, så hänger vi jävla puckjävlar. Tristan! Ja, ni känner ju, det är ganska varmt där inne. Så det går ju mycket energi på att bara värmen. Men, viktig punkt, egen zon. För vi har varit en del i egen zon. Mike, bra räddningar. Men, forwards. Här, ser alla. Får inte se sig till.
Hej, mata på här nu boys. Unger, ser du upp nästa. Ta stolthet. Ta stolthet i egen zon. Stolthet i egen zon. Nu. Varför hallå, vad håller han på med? Vad? Jag vill det. Ja. Varför chansar han? Det är två utgångar. Fast sluta chansa nu. Han ser ju inte en situation. Det är lugnt boys, det är lugnt. Smärre boys. Upp och hoppa här nu. Det är ett mål bara, kom igen. Tristan upp nästa. Flera matcher i rad vi får liksom börja andra perioden med att vi släpper in en kast. Det var fan påkoppare, lite grann. Take av Kekile. Och kan Kekile komma i en 2-1 situation. Hej, hon har klubbat i Humle! Hej, en Humle till klubba Humle! Till Persson. Tompa Didde nästa, var med här! Persson till Ekholm och då är det mål! Ja, vilket förarbete ifrån Mattias Persson. Vi måste vara mer aggressiva i egen zon. Vi är så jävla... Bra. Bra boys, bra energi. Boys, nu är det high chaparral. Börja kolla bakom ryggarna. Ut med puck, jävla. Ut med puck, jävla. Starkare. Ja. Och Tom. Hej, hör ni det backar? Hör ni det backar? Slut med High Chaparral nu. Sätt lite press på dem. Och låt dem inte åka runt så här. Så. Ja, dåligt. Bra jobbat! Bra! Hem! Kör löpsen! Back! Bra. Bra boys. Bra. Ja men nej jag skiter i det där. Där nere. Ja. Jättebra. När du vänder om och skickar åt andra hållet istället. Det är bra, fortsätt starkt. Forwards. Uppspelet. Ni ser att de har ställt en kille ut på kanten. De ställer en kille på andra kanten. Så att vara med i mitten, kom in i mitten. Okej, kom in i mitten där på den här sidan. Så. Hej! Gå! Tom! Hoppa in! Backa första forward! Nästa bit där nu kan Leopsson hitta in. Kom on! Ja, vad träffar den här pucken? Så ut som stolpen. Om man kollar på spelarnas reaktioner. Back! Humle! 10-6! Är det okej att bara slappa den här pucken? 5-0! Hej, Villa, kom! Edman! Bra upphämtning från de här två målen. Men powerplay, vi är för länge där nere. Burskydd i PP, fan det är bara att ta fram puckjämn och spela här nere. Fan, bra mata på boys, kom igen här. Kom igen då boys, Tristan. Bra boys. Ni går! Ja. In! Ett mål! Jätte! Bra boys! Men du hittar på egna grejer nu igen! Det är som utvisningen där och det är utvisningen där och... Det är ju tre pers här som byter! Vad händer? Danny! Eller vänta, vilka får som är inne? Dahlin! Hej, Danny! Kom! Dahlin! Charlie! Blocka det här jävla skottet! Go!
Come on, boys. Bye. Go box. Go on the lead. Ni två nästa. Fan, vi får inte ställa någon på utsidan där. Fan, insida! Insida, eller hur? Ja, Didrik måste ju stå på insidan där. Bra. Go boys! Okej, boys. Ja, tyvärr lite oturligt där med utvisningar. Men återigen, hur börjar vi en period liksom? Det är många matcher nu vi har haft en dålig första minut på en andra period. Vi måste bort med den grejen. För att vi krigar som jävla galningar i egen zon. Det känner ni allihopa. Vi försöker ändå. Sen skulle jag vilja att Challe blockar de där skotten bara. Jag bad om ursäkt för det nu. Ja, jag, snyggt. Den är på mig. Snyggt. Nej, men alltså, det är väl det. Hur vi börjar en period. Vad påkopplar ni nu på direkten? Det är 2-0, vad fan? Det är ju ingenting, eller? Två skott. 2-0, boys. Vi gör en etta. Och sen efter det så kan vi bara ta det lugnt och så gör vi en till senare. Så vi behöver inte stressa fram någonting på direkten. Det är ju tvärtom. De kommer börja stressa fram grejer. De tror att de ska göra massa poäng och ha kul liksom. Det ska de f*** ha. Hur får vi anfall då, boys? För vi har varit mycket i egen zon. Det handlar om när vi väl får ut puckarna uppe vid forwards, att de andra forwardsarna ligger nära den forwarden. Så att man kan komma tillsammans. För nu kommer väldigt mycket en och en hela tiden. Och då är de väldigt, de ser så f***a ut när de kommer en och en. Alltså för vi kommer en och så är de 3-4 styckna. Så att kom tillsammans istället. Så ligg nära, om jag är i Kiwi och så har jag puckar och blommar, men kom nära då. Liksom, hjälp varandra, ge understöd, snacka vid kommunikationen. Kalle, har du något speciellt eller? Nej, men vi blir lite för långa nu för att vi får ut pucken, så ligger backarna kvar. Samtidigt när vi går hem, forwards ligger kvar lite för högt upp. Vi måste vara mer samlade hela tiden. Så att vi blir ett hot till exempel när vi går upp i anfall, liksom att... Vår chans att vinna matchen och göra mål här, det är liksom på spelvändningarna. Vi får ut pucken och att alla liksom snabbt upp. Även backarna kan hänga med upp i anfallet. Så vi ligger närmare varandra hela tiden. När det pendlar fram och tillbaks. Men annars, som Racke sa, det är 2-0 på bortaplan mot Troja. Det är en period kvar. Hej, är ni trötta, boys? Nej. Nej, bra. Ja, det är inte så mycket annat. Det är bara ut och visa nu. Var beredda på direkten. Kom igen, boys! Kom igen på direkten här, boys. Kom igen, boys. På direkten här nu. Energin. Kom igen, boys. Energi, boys. Kom igen. Energi. Kom igen, Tom. Hej, energinivån på direkten, gubbar. Hela jävla tiden här nu. Jobba oss in, sakta men säkert. In och kör. Bra. Vad är den? Kom. Unger upp sen. Till vem då, Delden? Bra, bra. Gå stopp, hit! Bra, boys. Hårt! Boys, det var mata på nu hela tiden. Bra. Det är ingen idé att hålla inne på någonting. Bra, Delden. Tristan upp sen. Ice. Snälla, skjut en slagga nu i bortre kryss. Han kommer inte se någonting då. Han. Blockera. Ta lugnt, Alin. Ta lugnt. Bra, Alin. Bra! Bra, Charlie! Ja, Tristan, go! Och sen är ni två upp, boys. Bra, Maj! Bra, Danny!
Hej, hej, vänta, vänta, och kolla vart de är! Hej, hej! Mitt, mitt, mitt! Danny! Danny! Bra, Edmund! Charlie, upp nästa! Vi snackade om det här att du bara kan, du bara kan lägga upp den i mitten. Vi hade två killar här uppe som väntade. Men unge, bra! Det är bara att ta fram ett meter stenort uppe i mitten på dräkten. Charlie! Hej, vad fan ska jag hålla på och hålla runt hela tiden? Bra! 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 Upp, upp, upp! Upp, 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 Steffe! Kom, byt, kom, byt här, ja. Nej! Ja, boys! Fortsätt, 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 fortsätt! Charlie! Fan, vad stark, Kristian. Hörru! Först! Det är inte hårt! Upp här, Ville! Det är in, det är in! Watch out! Det är zoom, ja, gå, Charlie! Charlie! Nej, gå där! Ja, där! Häng den, häng den! Zoom! Villa. Zon! Här, ja. Pucken är den. Du måste ju nästan räkna på att pucken kommer vara här. Så du landar alla två ner. Bra jobb, bra jobb! Så vi lägger ner runden, då är du där. 5 meter. Istället för att liksom se framåt. Jag är så jävla trött på tekningar. Jag fattar inte, varför ska det vara så jävla svårt hela tiden? Tristan, nej, fortsätt mata på boys! Energinivån upp allihopa! Hej, vi måste förstå det boys! Mm. När vi får sådana här chanser, lägg puckarna på mål så kan det bli en tekning! Eller studsa in! Räkna, räkna! Oh, oh. Bra blomman, bra tänkt! Back, back! Har vi en power break? Kommer i tavlan då, där. Ja, tryck ihop här! Kom här, boys! Egentligen är det inte så mycket, utan kräma ur varenda energi ni har i era ben och era huvuden till varandra nu. Okej? Okay? Nu sista 10 minuterna. Pusha, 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 pusha! Konstant! Vi behöver inte tänka så jävla mycket mer, utan vi håller koll på mig och Kalle, så säger vi till om vi kanske börjar lyfta med en person. Så kör vi den här vi gjort förut. Men här nerifrån, backar. Kolla upp när vi har burskydd. Skicka upp pucken på direkten, för vi har folk här uppe. Så får vi sig med på det. Fortsätt mata på. Tro på det här nu, boys. In och vinter eken och så sätter vi kassen på direkten. Kom här nu, boys. Danny, Danny, Isse. Det är inte Tom. Kom här boys, kom här boys, energi! Hej, energi här boys, hela tiden nu! Vi tar time boys. Vi tar time. Steffe, Steffe, går du ta den? Då får vi tacka er 1049 personer som har kommit ikväll och nästa... Kom här boys! Direktiv från båda hållen, men det är framförallt Segeltorp som måste göra någonting för att få in en reducering. Vad är bristan inne? Vad säger du? Ska jag vara beredd på att gå ut ändå? Nej.
Bra, Charo. Ruff, vad fan hände där? Va? Hallå, vad fan hände där nere? Japp. Vad känner ni själva? Defensivt så vi har en bra match. Speciellt Egan som vrider på huvudena och på insidan. Det måste bli långa bitar. Det är Mike som är en jävla match. Mm. Men jag tycker det är mycket bra. Nu är det bara transition att vi måste få något som ett helt jävla lag. Ja. Vi får iväg en forward och så blir han ensam. Liksom. Måste komma hela jävla gruppen. Det är där vi tappar de här chanserna offensivt. Vi har ingen tredje eller fjärde eller någonting. Men i tredje perioden här så släppte vi allt och så körde vi. Och då började vi få lite mer anfallstid i alla fall. Så att jag tycker som sagt, som det som ni säger, det är bra defensivt. Mike tar första puckarna, vi tar bort andra puckarna. Så där är någonting vi verkligen kan ta med oss till på fredag. Eller på onsdag menar jag. Så att, inte så mycket mer att orda egentligen, utan fan, det är såklart att det är tufft med noll poäng. Men jag tycker att vi står upp bra. Men jag tycker ändå att ett steg framåt mot vad vi snackar om. Liksom att spela en bortamatch. Jag tycker ändå att vi spelar en bortamatch här på rätt sätt. Vi ligger oftast på rätt sida. Vi får ner puckarna. Vi skyddar målvakten. Det är så man måste spela såna här tuffa bortamatcher. Men sen är det kanske lite mer att man måste utnyttja spelvändningar och sånt där. Men det kommer komma. Men ändå ett steg framåt. Ja, hela matchen på onsdag. Ja. Nej, men alltså häng inte läpp, boys, på riktigt nu. Det ska ni inte göra. Alltså, det är så här, det finns lag och så finns det lag och så finns det liksom olika nivåer. Alltså jag tycker att utifrån det vi gör idag, det är när vi har fått in några puck till, kanske PP och sådana saker. Så att vi tar med oss sista perioden, hur vi krigar för varandra och täcker skott. Ingen mer än så, plocka upp grejerna så drar vi härifrån så fort som möjligt.